Jag började som vikarierande skötare på Vipeholms sjukhus i början på 60-talet. Det var då ett specialsjukhus för utvecklingsstörd. Man kvitterade ut skyddskläder och en nyckelknippa med 5-6 nycklar. I handen fick man en stencil med föreskrifter och man steg in i ett helvete. Varje morgon klockan 07.00 steg man in i ett bottenlöst träsk av skriande behov man inte kunde tillfredsställa. Hopplösheten spred sig och man hårdnade bit för bit. Till slut kunde man inte se människan i dessa varelser. De var lägre, stående, mindervärdiga. När jag började fanns det över 1000 patienter på Vipeholm. På en del avdelningar trängdes 50 patienter som djur. Det här är filmat 1974 och allt är mycket bättre och modernare än på min tid. Men samma hopplöshet sitter kvar. Jag känner igen den. Tiden på Vipeholm försvinner inte. Flera år senare återvände jag för att filma. Det var då jag träffade Stig. Första gången var 1971. Vi kom och filmade ett tag och så försvann vi igen. Det där tecknet är hans tecken för att filma. Och nu, Stig, gör jag en film till om det. Den är till dig från mig. Det här är 1974. Det är 20 år sedan. Stig var 22 år då.
länge sedan vi träffades nu. Det var innan jul. Ja. Hur mår du? Ja. Mår du bra? Med det? Bok? Har du varit i skolan nu? Nej, vi har inte varit i skolan. Vi ska inte gå dit heller idag. Vi ska föra med Agneta till stan. Vi ska väl åka buss till stan. Jag tror det. Inte? Nej, vi måste vara här på avdelningen. Vi ska filma hur det är att bo här på avdelningen. Vi ska ge här när du kommer tillbaka när du var till stan. Det skulle dricka pils nu, hör jag. Va? Tycker du det är bra? Hör du, Stig? Nu syns ju inte det på filmen. Va? Nej, du syns ju inte på filmen. Ja, vadå? Barnen? Ja. Vet du vad mina barn gjorde? De hälsade till dig. Ja, hälsa Stig, sa de. Ja, det ska jag göra. Ja, hans barn hälsar också till dig. Eller hur, Gunnar? De hälsar. Bägge två. Ja. Hälsa till Stig, sa de. Ja, nu syns du det. Nu syns du det. Va? Vem är det? Både jag. Jo, hörde du, jag tänkte fråga dig. Vad vill du ha mest av allting? En tidning? Ja. Yeah. Finns det inget som du hellre vill ha? Va? Är det det, så det där som du pekade på? När du pekade på listen där. Var det en tv-apparat? Ja. Yeah. Det förstod inte jag, men det var en tv-apparat du menade. Vill du ha en sån? Ja, vi får se sen. Kanske. Vi kan nog fixa, jag tror det. Skulle du ha den här på rummet då? Ja! Yeah. Så det var din egen apparat? Ja. Så kunde du själv sitta här? Ska jag prata med Kjell om det? Vet du vad jag pratar med om? Göran. Jag pratar med Göran. Mm. Ja. Du kan väl prata med Göran sen på måndag om det. Kan du inte det? Jo. Ska jag göra det? Ja. Ska jag ringa? Va? Nu har jag ringat till Göran. Jo. Och sen ringer jag till vad heter han nu? Christer. Ja. Mm. Ska jag göra det? Ja. Ja. Blir du glad då? Ja. Blir du det? Ja. Nu syns du inte igen. Stig. Ja. TV-apparat. Mm. Varför gör du sånt tecken på TV-apparat? Är det för att det ska, sladden går där, menar du? Yeah. Ja, jag fattar. Ibland är det inte så lätt att fatta. Eller hur? Tycker du jag är dum i huvudet? Är det dum i huvudet det? Woo!
Och nu har det blivit 1987. Vi ska åka sen. Dricka kaffe. Kommer du ihåg, Stig, när vi var... När du bodde på 64, när vi var filmare? Där borta. Kommer du ihåg det? Det är länge sedan nu. Du var 22 år då. Och nu är du 34. Ja. Snart ska du fylla 35. Människor sammanfösta i varandras ångest och apati, anpassade till stordriftens krav. Djupa mänskliga behov medicineras bort. Möjligheter snöps. Förhållanden till andra människor förvrids. Känslor sprids som fjärtar i dagrummen. Människor reducerade till fall, till föremål. Journalerna beskriver Stig så här. Imbecillitas plus epilepsia plus afasia plus motorisk oro. Långt där bakom finns det en människa. Men nu är det maj 1994 och det är ett annat liv. Det har nog aldrig varit bättre. Vipeholm tillhör en gången tid. Det finns inte längre. Stig har flyttat till ett så kallat gruppboende. Han bor tillsammans med några andra utvecklingsstörda i en villa utanför Lund. Och nu är vi på väg till trädgården i Glumslöv. Det är Göran som kör. Stig och Göran har känt varandra i uppåt 30 år. Kanske är Göran den människa som betytt mest för Stig i hela hans liv. Du tycker om Göran, va? Ja, men vi var ju sånt. Vad skulle hända, Göran, om du slutade? Det vet jag inte. Vad händer hos dig? Va? Vad betyder det? Flytta, eller? Med filter. Ja, du menar att flytta hem till mig? Inte det heller. En madrass, eller? Nej, det förstår jag inte.
Du menar, ska jag ligga här? Eller... Att du ska flytta? Nej, det förstår jag inte. Du menar du väcker tvätt eller så? Då får jag hålla på med det här utnötnings... Klippa håret, tyder du det? Du menar det är någon annan personal som tar hand om dig? Jaha, vad är det det du menar? Du menar någon av tösarna som är här? Ja. Ja, nu kommer vi på det. Det tar långt, sägs det. Ja, det är precis som du när du fattar inte allt vad jag säger. Ja. Du, Stig, skulle du vilja flytta någon annanstans till lägenhet? Skulle du inte det? Du menar att... att jaha, nu är han på det att vi ska flytta till stan, är det du menar? Ja. Vad ska ni... Just det, ni har ett projekt på gång. Ja, vi ska flytta ner vår verksamhet, alltså dagverksamhet. Jag flyttar med min grupp. Enbart min grupp. Ja. Ja. Här i den egna trädgården odlar de eterneller som de säljer och placerar ut på kontor, banker och liknande. En dag i veckan åker de hit och nu håller de på att röja och utvidga. Göran Plato och jag jobbade samtidigt på Vipeholm för mer än 20 år sedan. Och Göran arbetar vidare med en fantastisk entusiasm för en taskig lön. På eget initiativ flyttade han helt sonika ut med sin grupp från Vipeholm till en lokal i ett vanligt bostadsområde. Det är 7 år sedan och Stig var med från början. De kallar sin lilla rörelse tryck och lera för de gör silkscreen-tryck och keramik som de ser säljer. Vidare utför de mindre jobb som trappstädning i området och alltså odlar och säljer de eterneller. De har social träning och de undervisas i ämnen som samhällskunskap och alternativ kommunikation, tecken och bilder. Så här skriver Göran om målsättningen. Att ge deltagarna möjligheter till en allmän personlighetsutveckling. Att hjälpa dem bygga upp en föreställningsvärld.
Att stimulera deras uppfattning om sig själva. Att stimulera den kognitiva förmågan och den motoriska och sociala utvecklingen. Att påverka attityder i samhället. Ska vi börja med på måndag? Mm. Vad är det med? På middag. Vad gott det är för... Nej, det är en annan dag, tisdag. Låt jag börja äta. Ja, det är också. Samma glas. Stig var 13 år när han fördes hit till Viborg. Han hade då vistats på olika anstalter sedan han var 5. Han har hållits inlåst, han har sövts ner, han har fått stryk,
Han har proppats full med medicin. Journalerna berättar. Patienten är ofta besvärlig i humöret, spottar och går handgripligt tillväga, både mot medpatient och personal. Efterhängsen och påträngande, ohörsam och olydig, etc. etc. Sida upp och sida ner. Beskriven med sina brister och tillkortakommanden. Stigmatiserad. Stig vill hela tiden någonting. Han kräver reaktioner och meningsfulla svar. Han ger sig inte. Och därför har han betraktats som tjatig, efterhängsen, påstridig. Så har jag också tyckt rätt ofta. Man är också fruktansvärt osäker. Han vet att han är fumlig och att det är många saker som han inte klarar av. Han är medveten om att han inte kan prata och förstår att han ofta skriker för högt. Ibland tror jag, men jag vet inte, att han anar att han inte är som vi andra. Jag tror han lider av det. Tråkigt när jag inte förstår. Va? Yeah. Ja, det tycker jag också. Ja. Det sägs att vårt språks gränser är vår världs gränser. Men det är väl alldeles klart att Stig har en värld bortom sitt språk. Och man ser hans frustration när han inte kan uttrycka det han vill. Okej.
Ja. Men här finns ju många i det. Ja. Ska vi gå igenom dem? Ja. Ja, just det, titta. Ja. Vi kan få igen den. Okej. Nu ser jag inte längre fram. Han var snart här. Ni är suveränen på detta. Ja, jätteduktig. I mitten av 50-talet började den moderna psykofarmakan att användas. Det har ofta vittnats om vilken revolution det innebar. Tvångströjor och spännbälten försvann. Patienterna blev lugnare. Och snart möttes varje problem, varje svårighet med utskrivning av ett preparat. Men varje individ måste förstås utifrån sin egen unika personlighet. Människan kan inte reduceras till en maskin som det blivit något fel på.
Det är inte många år sedan detta var deras hem. Så här har Stig levt nästan hela sitt liv. Men nu är allt annorlunda. 1968 kom en ny omsorgslag. Viktigast i den var den så kallade normaliseringsprincipen. De utvecklingsstörda skulle leva ett så normalt liv som möjligt. Och då hände detta. När de som betraktats som ohjälpligt skadade kom ut i samhället förbättrades deras konstiga beteende, utvecklades deras dolda möjligheter. Och det visade sig att många av de symptom man skyllt på utvecklingsstörningen i själva verket var orsakade av den gamla vårdformen. Idag har Sverige den lägsta andelen utvecklingsstörda i hela världen. Knappt 0,5% av befolkningen. Och det beror på att alla barn idag får tillgång till stimulans och utveckling istället för att hållas undan gömda på såna här anstalter. En utvecklingsstörd människa är inte en annan slags varelse.
Tycker du vi ska åka nu då? Ja. Är du trött på oss nu då? Ja, vi ska åka hem. Mm. Till barnen, ja. Ska jag hälsa till barnen? Ja. Ska jag göra det? Ja. Vem ska jag hälsa från då? Vem ska jag hälsa från? Vad heter du? Hej! Ja, visst. Åh, oh, Stig. Hej då, Stig. Vi ses sen igen. Hej då. Ja, hej då, Stig. Filmen är slut nu. Den handlar om dig. Den är till dig, Stig. Det är du som är Stig. Den 1 januari 1995 träder en ny handikapplag i kraft. Kommunerna tar nu över ansvaret. Jag vet inte om detta betyder att Stig ska förflyttas till den kommun han egentligen tillhör. Stig kan ju inte tala, och han har ingen talan.